Nu ska vi till Karlstad. Ja. Nu är vi på väg till ICA. Sen ska vi till Lidingöbanan och ta den. Åker till TC. Våra tåg går 10.08. Ja, jag var. Och 10.08 går när vi är framme i Karlstad, typ 1-2 någonting. Nu står vi och väntar på Lidingöbanan. Hur går det? We're going on a trip in our favorite rocket ship, Sam. Någonting sky. Going on a trip in our favorite rocket ship. Alltså, coming through the sky. Coming through the sky. Little lights. Gud vad gott. Ja, det är det. Det här är Adrian. Det är Thomas. Hejdå. Jag ska plugga. Ja. Kul va? Jag vet inte hur. Jag var på Coop för typ 2 veckor sedan. Och såg att de hade gjort karamelliserade popcorn i en godissmak som jag... Alltså hur gott ser inte det här ut? Alltså jag älskar att Ja, det var minus chans. Man kan inte vänta på den, eller kan man? Nu är vi in Karlstad. Vi står utanför Svenska rallygrejen här, men vi kommer liksom inte in. Så jag har ringt någon som kommer skicka ett nummer till någon jag ska ringa. Men jag hoppas att vi kommer in snart. Nu är vi här och jag har precis gjort soundcheck. Och det är fett, fett stort. Jag vill se när bilarna kör. Fy fan vad kul. Men... jag har i alla fall kört min soundcheck nu, så nu ska vi typ upp och göra typ ingenting. Klockan är 22 nu. Vi skulle äta vid typ 2 tror jag. Men ja, this is it. Har vi kommit upp till min till vår som är typ en restaurang. Men de har spelat av halva delen. Så jag ska kunna fett snällt. Än så länge så tycker jag om Karlstad, bara att det är fett kallt här. Det är liksom 4 grader och i Stockholm så är det 10. Där sitter Didson. Men det är
Jag ska kolla på TV. Jag tänkte faktiskt ta ytterligare en nap. Då jag inte vet hur jag ska... Vad jag ska göra med den här... Med den här tiden. Men ja. Jag kanske inte borde plugga egentligen. Men... Nu ska jag äta upp mina chips. Typ datan och kolla om det finns någonting jag kan göra. Vad har gumman på sig? Gumman har på sig Air Force. Strumpbyxor. Från? Ja, ingen Lindex tror jag. Klänning från Big Book. Jacka från Misguided. Kedja från crossbody.uk. Arringar från H&M. Så det är så satisfying. Men i alla fall, gigget har gått jättebra. Och det kommer en taxi och hämtar oss typ en halvtimme. Så vi har lite tid kvar och så här, kolla lite på den här, på det här rallyt. Ja, jag tycker om Karlstad för att mycket Alice är himla trevlig. Ja, och så här mysiga och ja. Men ja. Så vi ska sitta här och kolla lite på all the cars, driving and shit. Och sen ska vi tillbaka till Stockholm. Men vi ses. Jag lär väl filma lite till kanske. Annars. Rasmus Johansson! Rasmus Kyrs! Vad gör sig där? För att som vet, herregud. Det här är bara för er konstant. Oh, jag älskar det. Sitter vi på tåget på väg till Stockholm. Och ja. Jag ska vara här. Jag är så till slip. Så det är vad jag ska göra. Jag ska hem, ta en dusch. Säkert äta en macka eller någonting. And then I'm going right to my bed. Men jag vill tacka alla som har kollat på den här vloggen. Och jag kommer fortsätta. Jag kan inte lova när nästa video kommer upp, men jag ska försöka göra en sån här get to know me tag typ. Och prata lite sånt typ. Men jag ska försöka få upp saker så fort som möjligt. Jag vill liksom inte få er sitta och vänta på någonting. Men jag gör det när jag har tid helt enkelt. Jag kommer prioritera att göra det. Men jag vill tacka er för att ni kollade på den här videon. Och jag hoppas att ni tyckte om den. Även fast den kanske är lite så här rickig. Och ingen så här röd tråd eller någonting. Så länge. Puss puss. Ta hand om er. Och var snälla mot varandra. Och visa mer kärlek. Och...